Yes, vi kommer värma upp och då går vi huvud, axlar och sen ner i benen. Så vi börjar med huvudet. Vi tittar till höger, tittar till vänster. Två snabba. Höger, vänster, fram. Sen tittar vi ner. Vi tittar upp. Två snabba. Ner, upp, fram. Sen tittar vi till sidan. Snett då. Så vi tittar snett. Tittar snett, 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 fram. Sen kommer vi rulla huvudet från ena axeln till den andra. Och sen tillbaka. Efter det kommer vi rulla axlarna. Så vi börjar med höger axel. Rullar den bakåt. Två gånger tar vi vänster. Rullar fram. Nu vänder vi på den. Så vänster rullar bak. Och höger rullar fram. Sen kommer vi rulla båda axlarna bak. Vi tar ett steg ut till höger. Och sen slår vi ihop med bröstkorgen. Samma sak till vänster. Boom. Sen gör vi med armar så armarna går ner och in. Och ner och in. Sen kommer vi att gå till sidan. En, två, tre, fyra. Hoppa fyra hopp. En, två, tre, fyra. Vi tar den tillbaka. Två, tre, fyra. Hoppar. En, två, tre, fyra. Sen gör vi paddeboréer. Så vi tar höger ben, korsar bakom. Vänster ben ut och höger ben fram. Och sen gör vi vänster. Så vänster kors bakom, höger och sen fram med vänster. Det här kan man välja att antingen göra i halvtempo, långsamt alltså. Eller om man känner att man har gjort paddeboréer innan så kan man göra den snabbt. Man väljer vilket tempo man vill ha. Sen så kommer vi att rulla ner. Kommer klättra ut. Lägger oss och snurrar på golvet. Kommer upp. Och sen rullar vi och hoppar. Tills vi gör samma sak igen. Så vi klättrar ut. Snurrar runt. Kommer in. Upp. Och hoppar. Sen kommer vi att trampa på en knapp. Vi trampar framför. Framför. Höger, vänster. Höger ut. Vänster ut. Höger bak. Höger bak. Höger, eller vad sa jag? Höger bak, höger ut, vänster ut. Sen samma mönster igen. Fram, fram, sida, sida, bak, sida, sida. Efter det så tar vi ett steg ut. Vi korsar höger. Armarna går ut. Flexar fot här. Vi går in. Och andra benet. Fram och tillbaka. Och där gör vi. En liten stund tills refrängen kommer in. Då kommer vi gå, hoppa. Paddeboréer, rulla ner, runt och komma tillbaka upp två gånger. Sen kommer vi rulla ner och ställa oss i en planka. Så här är det viktigt att man har en rak linje. Så att man inte är för högt upp men inte heller för långt ner. Utan en rak linje från toppen av huvudet ner till hälen helst. Där står vi en stund tills vi kommer tillbaka och gör refrängen igen. Don't worry about a thing. I know it'll be alright.
stars and the views high. Ain't nobody thinking about what you got. Everything's eyes. Wanna dip, get a new spot. Yeah, yeah. Don't worry, don't worry. Night never ends, no hurry, no hurry. Shorty look thick so the lines get blurry. And the nights in your palms, or we might get dirty. DJ, let the beat play. Make a heat wave when you replay this. Tonight we gon' party like it's DJ Young and Free. Saying it's the one on my CK shit. The moon is the light, the sky's the ceiling. Low is the bass and the high is the feeling. The world is a club, all in, cause we can. This one for the books, don't worry about a thing.